De här recepten som har ingått i Climate Week 2020 har vi knoppat ihop tillsammans under hösten. Det är ett stort jobb, men det är ett ypperligt tillfälle att sträcka sig över grannkommunerna och hitta goda vänner som man kan göra snabbt tillsammans med. Det kommer att vara ett samarbete som kommer att fortsätta och vi kommer att ha naturliga grejer att samarbeta ihop med tillsammans med Helsingborgs stad efter detta här. En härlig resa som fler av er kan göra. Vem av er tar över sen? Är det du som kanske tar över stafettpinnen? Ja, det. Så beredda vi med.